any money, I'd fucking kill you, okay? What? I blev ju spawn wallbanger. Vanes, släng hit AWP så jag wallbangar den. Vanes, Vanes, jag lånar AWP. Let the... Vad vittu? Bring the rain eller vad vittu? Bring the rain! Bring the rain! Bring it! Use 105 shells! Bring the rain! Bring the rain! Berush me! Bring it! Bring it on, dig dog! Oh, bear hop gun! Oh! Oh! Bring the rain! Bring the rain! Alltså vittu jag... Jag kan inte spela. Ingen håller kjort. Okej. Ingen har kjort nu heller. Vatten. Så är det. Alltså vad hände? Connecta. Så kommer han i flanken nu. Du sa att det här var fel hur jag gör det. Hefe, om du spelar solo A kan du inte sitt truck och vänta på att ni ska rusha ner. Ni kommer bara med plogbilen att ploga bort lilla Hefe och sånt där vet du med truck. Det var mitt tom. Det var mitt tom ändå. Upp på vänster! Jag ska defuse, jag hörde. Går nu bara. Alltså bandet är jättebra. Vet, få lite framåt så annars slipper jag inte upp. Okej, eller? Så hoppar vi upp. Alltså, nu när jag hoppar så kör vi, okej? Rör så god! Någon håller mitt pushen, okej? Ja, jag håller pushen. Okej. Så när jag landar så kör vi, okej? Oh!
crazy. Oi, vittu, ihan trash!